Så da kikker vi i gang en ny episode. Vi er i dag i Bunkeflo. Jeg tenkte utnyttje Double Canyon, men for at her bruker vi spaner rett så selvsynte her. Men just nå så er jeg bare Drowsy og Mjau og Voltor på sighting, så jeg vet ikke. Vi får se helt enkelt hur det blir med det. Men vi kikker igång helt enkelt med ett intro och sen ska vi snacka lite efteråt. Ja, vi börjar med ägg. Jag vet inte riktigt vad det är för kilometer på det. Ja, tvåa. Caterpie. Vi sparar den så vi kan använda den till Volv. Där borde nog vara ett till. Ja. Borde ha lagt de där färgerna på minnet som de nu har ändrat på egen make-up. Då behöver vi ingenting i division. Spelar för mycket FIFA. I 2 km-egen. Oj, hade jag 3? Kör vi. Nej. Bara mugg. Spar den. Grimer found the candy. Då startar vi dessa här då. Så ja. Nej, det jag skulle säga var att det är jättekul med det här Halloween-eventet och så vidare, men man hittar ju nästan bara Cubone och Ghastly och Zubat och allt vad de heter. Och det kan jag tycka är lite bull. Det är precis som om de har slutat spana in alla andra Pokémon, men ja. Det är en jättebra idé. Men just nu är jag bara en Mjau till exempel. Vi kör igång en incens så får vi se vad som händer. Tror det eller ej, men vi fick en Mjau direkt på incensen. Absolut ingenting vi behöver, men Double Candy XP Stardust. Jag har nu ganska mycket Stardust nu, för jag har klickat sjukt många ägg de senaste dagarna. Ja, inte sjukt mycket, 30, nej 29, snart 30. Så mycket kan vi ha, vi tar bort den här. Så, fortfarande Mjau på sightings. Målet idag är väl att gå så mycket med Grimer som möjligt. Har 33 candy nu, behöver, ja, 17 till. Vilket då är... Det är ju ganska mycket... 2-4 var tredje, ungefär. Så en på 750 meter. Så vi behöver ju gå rätt mycket, men... Förhoppningsvis ska vi klicka lite ägg och få en Grimer där, kanske. Blir man förvånad eller? Cubone. Ni får sikt om det blåser lite, men... Det är den tiden på året, förstår ni. Det börjar bli kallt. Åh, oh, vad det laggar. Jesus. Så. En. Så vi ser min lilla Sam här. Ja, vi sparar honom för vi kan evolva lite. Ja. What else? Om inte en Cubone på incense. Det är ändå ganska fint här då. Det är bara blusten som gör lite... Lite kyligare av vad det egentligen är. Men... jag hoppas de gör något sånt här igen. Bara att de kanske ska spana alla Pokémon lite oftare än bara
några som är utvalda. Äntligen kom du upp en som inte är Gastly eller Cubone. Den här har jag inte sett på hur länge som helst. Det är ju helt galet. Vet du vad vi gör? Vi tar faktiskt en blå boll. För det är... Den är ju sällsynt nu för tiden. Antar jag. Alltså är jag bara på fel ställe vid fel tidpunkt. Här fick jag den. Det var ju ganska nice. Six candy till han där. Han ska ta bort så vi har en riktigt bra execute som vi ska... evolva när vi får tillräckligt. Det var nice. Som ni kanske märkte i min förra så glömde jag faktiskt ställa en fråga till er. Men i denna här så kommer det faktiskt komma, om inte en så kanske två frågor. I och för sig, jag måste använda min fantasi för att komma på en fråga till er. Men stay tuned. Generation 2! Here we come! Det här kommer aldrig göra. Oh my god, det blir så. Okej, vi ställer oss här. Där tog vi han. En dag som denna hade jag faktiskt velat ta Magic Mike. Gå in och se vad det är, var de poppar upp och vilka det är som poppar upp. Men... nej, jag tycker det är som de är. Så vi får helt enkelt lita på vårt... på vår... incens, ska vi kalla det. Okej, så jag har fått en bulba på incens. Det är time. For revenge. I och med att han stack i förra episoden. Med double candy. Nu är jag klar. Kanske skulle kört en blå och svart boll. Typ så. Hoppa ut. Bra. Tar vi en svart boll nu. Vad vi ger lite power-ups till Venusaur. Så är det nice. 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 Där ja. Six candy. Boom. 8. Boom. Så ja. Och Grimer fick en candy. Candy. Ja, det var nice. Det var nice. Vi fortsätter. Du har hittat en till. Execute. Otroligt. Hittar man en så kommer de i vågor. Så enkelt är det. Så vi ska ha med den här fina utsikten innan jag börjar fånga honom. Här. Hallå. Så. Oh my god. Oj, 677. Är det värt en svart? Så vi provar en blå först. Alltså. Kolla. Allt detta. Vi fick han. Vi ser vilken IV han har. Jag såg att det är folk som frågade om det.
Eller sa till mig om det, jag vet om, men caught my attention, ja. Vi sparar han. Och så ska vi faktiskt gå in och se vad min andra execute är. Så här, nej. A till bokstavsordning. Bokstavsordning, tack. Där. Nej, den är 733. Ja, 30 någonting. Så vi transfer den, bara för att det är dubbel candy. Så. 736. 31 candy. Det är väl bra. Det är väl bra. Den här incensen är ju sjuk. En Rhyhorn. Sist jag sa han var när jag hade näste hemma hos mig. 768. Detta är ju bra. Detta är riktigt nice att få dubbel candy på dessa Pokémonen som man nästan aldrig hittar. Det är ju helt galet. Är det utsikten? Är det utsikten som gör allt detta? Jag ska ju fånga den också såklart. Men så. Ja, nej, men då kan vi ta det så här istället då. Att jag tänkte att en av frågorna idag skulle vara att ni ska ställa frågor till mig. Om det handlar om mig eller handlar om någonting annat som ni vill undra över. Eller vad som helst. Så ställer ni frågan här nere. Vi sparar han, va? Eller. Så får då svara på era frågor och säga er namn samtidigt så ni får en shoutout så att säga. Så svarar jag inte på dem i kommentarsfältet utan jag pratar med er i en video istället. Och ifall ni vill ställa frågorna på Twitter så kan ni göra det. Jag lämnar, den finns i beskrivningen och jag kan lägga den i skärmen här också. Så att ni ser den. Nu har jag faktiskt en Wigglytuff på sighting som jag ska gå och hitta. Så vi ser om vi hittar den. Ka-ching! Vet att den inte är så rare längre med tanke på eventet, men det är trots allt en uppgradering till en Pokémon. Vi slösar ingen. Kasta röda. Har vi fångat tillräckligt med både Marowak och Kuba de senaste dagarna? Ja, den rök. Det här är... Gud, vi måste hitta ett ställe där det är lite mer vindstilla. Mycket är det värd? Nej, det var inte värd så mycket. Ta en blå till den. Det skulle säga att även om det är en Pokémon man inte vill ha, och den ryker, så blir man ändå lite... lite bitter. För att man slösar bullar och så vidare, men det var det. Den hoppade ut. Vi gör den en Razz. Jag tror vi ska köra röda bollar på den också, för detta är ingenting vi behöver överhuvudtaget. Jag har tillräckligt med röda bollar. Så ja, nu träffar vi. Det ska vara så svårt att träffa ett gång. Nähä. Nu skiter vi i Razz. Kastar bara boll. Börjar bli lite kyligt i denna jackan här. Den är ganska tunn. Men... vi klarar oss idag i alla fall. Nej, den vägrar. Vi gör så här då. The good old holding with two hand trick. Ska den stanna också?
Kjøtt. Wigglytuff. Transfer. Grimer. Chicken candy. Ja, då kommer vi till den vanliga frågan som vi alltid har varje episod. Och denna gången tänkte jag faktiskt fråga er hur långt ni har gått med Pokémon Go igång. Jag själv har, ska jag gå in och kolla nu, as we speak. Jag själv har gått så mycket som... Är det den där? Nej. Där är den. Det står inte hur mycket jag har gått. Varför står det inte hur mycket jag har gått? Ja, det är i alla fall över 100 kilometer. Ni ser, jag har den här silvergrejen som är över 100. Men det är lite tråkigt att det inte står hur mycket ni har gått. Men ni kan ju säga om ni har brons eller silver på ett ungefär hur mycket ni har gått. Det är lite bull att det inte står hur långt man faktiskt har gått. Och om ni inte vill skriva det så kan vi faktiskt ta här var en annan här. Hur många pokestops ni har snurrat. Jag har snurrat 3168. Det ser man där nere på sin sån medalj. Om den fokuserar. Ser man den där nere. Så ni kan välja antingen skriva hur långt ni har gått eller hur många pokestops ni har snurrat. Så blir det bra. Kommentera det här. Vi tar bort den här. Kommentera det där nere. Så svarar jag på dem i kommentatorsfältet. Det är alltså andra Bulbasauren på en incens idag. Är det karma? Något är det. Sjukt är det i alla fall. För Bulba är startpokémon överhuvudtaget. Det är ju inte jättevanligt att få på en incens. Det ser man inte ryker någon. Det hade väl varit det pricken över i att han skulle ryka. Som vanligt. Det är alltid Bulba som ryker för mig. Jag fattar inte. Fattar inte det. Kolla. Jag tänkte faktiskt avrunda av här också. Jag rekommenderar att komma till Bunkeflo under den här, ja, idag eller imorgon då. Med Double Candy och så vidare. Här är inte så mycket Cubone och Ghastly Hunter och Gengar och allt sånt som nu som ska spana så ofta som de har sagt. Jag har bara hittat en Cubone tror jag, eller två. En Hunter. Någon Zubat, men inte så många så att man bara... Jag rekommenderar att jag kommer hit här snarast för er dubbelkänning. Men om inte annat, lämna en like, en tumme upp alltså, prenumerera, så ses vi faktiskt i nästa. Tack för att ni tittade. Ciao! Back from the dead.